Jag tänkte på det imorgon då. Vi skulle åka imorgon du och jag. Men vad i helvete? Du är för fan full. Du ska ju köra imorgon bitti för fan. Jaha, var det så jävla tidigt? Vi är tre redan natt. Ja, det är klart jag vet att jag ska köra. Men då är det väl bäst att jag går och lägger mig tror jag. Det blir taget att du. Jag går till Kojstö. Ja, jag ställer klockan så är det så mycket. Hej.